skada. Ja, det gör den. Ja, kasta den. Oj. Fire. Nu ska jag blåsa ut alla ljusen. Ja. Holy nuggets. Fuck. Se till att ta bort facklan när du blåser på ljuset. Ja, jag släcker den. Så har vi en till här. Ditt jävla helvete! Bitch! Låt mig vara! Oh, fy fan! Oh. Den är utanför. Ja, bra. Åh, oh, fy fan! Åh, oh, fy fan, var jag på väg att säga några fula ord där. Nej. Hej allihop, hoppas allt är bra och välkomna ska ni vara till min kanal. Ghostwatch är ett spel som vi har kört under en längre tid och vi verkligen fullkomligt älskar det här spelet. Och vi älskar den väldigt mycket på grund av jumpscaren som den ger. Den här gången så träffar vi på ett kvinnligt spöke som av någon anledning verkligen ville skrämma mig väldigt, väldigt mycket. Är det så att du gillar den här filmen, klicka på tummen upp. Är det så att du inte gillar den, klicka på tummen ner. Oavsett så kommer jag bli glad och tacksam för att du gör detta. Och är det så att du skulle vilja veta när jag lägger upp nya grejer eller när jag går och streamar live, ja men klicka på subscribe-knappen och även på knappen där, så får du information när jag gör detta. Jag tycker vi kör igång filmen, för filmen talar för sig själv. Hon var verkligen inriktad på att ge mig gåshud. Och som vanligt, kärlek och respekt till alla dina närmsta. Kom ihåg det. Då kör vi. Tja! Woho! Ja. Hej. Nu så. Herregud. Ni är inne i varann. Ja. Vi ska ta en bild på en spökattack, vi ska ta leksaken till bilen, vi ska använda spegeln och vi ska gissa rätt första gången. Ja, jag har... Använda spegeln. Jag har kamera med mig, så jag kan ta bild. Termometer. Termometer? Ja. Can you talk? Var försiktig med att springa runt, för att tappar du dina grejer så finns det en risk att du hinner springa ifrån dem. Det är ont. Blodfläck. Blodfläck, taget. Can you talk? Can you talk? EMF5. Oh. vi har fått nickname här ju. Jaha. Nej men är det galna fyran idag alltså? Ska bli kul att se. Jag förstår. Förstår inte vad hon menar? Nej, jag vet inte vad det betyder. Nej, jag har inte. 500-1000. Galna? Vad är det? Vem är han? Jag känner inte Galna. Galna. Hur kan det låta att dörren öppnas och det finns ingen dörr? 30 grader. 30 grader. Så vi har 45 till plus 55. Ja. The puppet eller the vampire då? Yep. Where are you? Oh! Hello! Where are you at? Crucifix då. Use the Ouija board. Ja, the vampire har vi. Ja, då är korset hjälper då. Can you talk? Ja. Korset, holy water, facklan också. Are you in the box? What's in the box? A Dracula! Open your eyes! Det är Dracula. El Dracula! Where are you? Long ass. Long ass. Istället för Fantastic Four så är vi... Hello? Jajamän. Whoop! Where are you? Where are you? Can you talk? Den gråter. Den gråter. Gråter. Can you move the Ouija board? Hey! Stop crying. Ah! Motherfucker! Ah! Jävla skit! Min kamera paja! You moved the Ouija board. Fa
fucker! Oh shit, oh shit, oh shit. Danger! Danger! Ja, det är just att de grejerna man håller i, de här hey! Så... Helvete! Hejdå! Var försiktig med grejerna. Just, var försiktig om att använda spegeln. Ja, ingen källare. Dockan hoppar upp och ner. Jaha, se där ja. Vodå. Rejsvodå. Men han trodde att det var jävla annan mapp. Inte än. Jo, fram och tillbaka precis nu. Wow, nice. Plus också en sak. Holy crap. Han kastar massa knivar. Ja, på en sak på Insane Leo också. Att du är inte säker även om du springer ut till bilen. Den kan följa efter. Yep. Det märkte Linnea, den hårda vänskissi spela. Vampire Old Recall. Ja. Cross, Candle, Holy Fire. Nej, jag inte har den. Holy Fire. Jag har Cross. Jag har Holy Water. Jag har kamera, så jag kan ta en bild på den. Ja. Om den inte greppar mig då. Hopp! Där flög voodoo-dockan jag. Jag kastar ner spegeln där. Jag tände 3 ljus. Njong. Hello. Åh nej. Så kommer den. Kommer den. Det kommer här runt hörnet. Ja, crushet igång. Mitt kors gick sönder. Ja, den har bara en laddning på Insane. Har ni inte tänt 3 ljus än? Jag har ett ljus på borta. Pipidipip. Så, 3 ljus. Holy fire. Står den kvar där? Ja, det gör den. Ja, kastar den. Oj! Fire! Du ska blåsa ut alla ljusen. Ja. Holy nuggets. Fuck. Se till att ta bort facklan när du blåser på ljuset. Så, jag sviktar den. Så har vi en till här. Ditt jävla helvete! Bitch! Låt mig vara! Fy fan! Orber. Den är utanför. Ja, bra. Fy fan, var jag på väg att säga några fula ord. Nej, jag blev alldeles varm. Den exploderade. Jag köper en ny plasmaabsorberare. Skit. Det finns det. Ja. Plast. Fy fan, jag blev alldeles varm. Jag gillar hennes kramar. Men det är vackert gede också. Vad har vi kvar? Där. Är det plasman eller? Plasmaabsorben och holy. Plasman, okej. Okay. Plasman, okej. Okay. Show yourself. I catch you! Where are you? I catch you! Sen har vi holy water. Den har jag. Jag har också en. Ja. Jag är inte törstig så det är lugnt. Mineralvatten, vichyvatten. Luca! Vichyvatten. Wow! holy water nu då! Ja, då är det holy water nu. Ja. Jag missade. Oj! Oops! Vatten. Jag kommer med ditt vatten. Var är du? Jag är nere i källaren. Ja. Jag har ditt vatten här. Källaren. Ja, tack. Ja, precis. Jag ställde mig i vägen. Tack. Where are you? Jag tänkte, kommer den upp för trappan där så jag tar den mig först. Vi protect. Jag var beredd, syrran, att offra mig för dig. Jag hade inte varit en vacker kropp. Jag hade stunkit bajs. Men jag hade räddat dig. Åh, vad gulligt. Hade jag stått i vägen nästa gång? We're gonna catch you. Det blåser. Where are you? I catch you. Oh!
Bakom där den går där. Pokéball! Nej! Du missar. Hon är här! Motherfucker! Oh!